Hej, G18 pratar tillbaka under ett nytt tema. En återkommande fråga här i världen idag är om den har blivit alldeles galen. Jag tror att världen är galen. Har vi den bildning vi behöver för att förstå vår samtid? Det ska vi prata om på ett seminarium i april. Och det kan bli ganska roligt.